Hej och välkomna till en ny vlogg. En helgvlogg den här gången. Jag har liksom ingen rutin på det här med filmandet nu. Förra vloggen så var det ju när vi var på Bauhaus och lite sådär. Jag har inte ens hunnit redigera den och det är en vecka sedan. För att nu är det ju liksom lite kaos här hemma. Vi bodde hos mina föräldrar i några dagar och Marcus köttar på med badrummet. Jag ska visa er hur det ser ut, men det går framåt. Han är skitduktig, verkligen. Han kör på varje kväll efter jobbet och igår höll han på till typ 12:30. Och idag är lördag, så idag ska jag köra på hela dagen. Ja, men jag kan gå in sen och visa så får ni veta vad liksom planen är och sådär. Nu håller jag på att slå in hans första present. För det är första av imorgon. Men jag har liksom inte hunnit redigera så, för att jag är ju liksom själv med barnen nu när han ska kötta på med det där. Så då har det inte blivit av. Jag kommer inte ihåg vad jag pratade om, det var kaos. Men jag har slagit in, klart. Så det är färdigt. Jag försöker få, vart är han där? Malte att sova. Han sov jättebra i sängen, men jag vet inte. Han är väl som min dotter, att han vill vara nära, nära hela tiden. Och Ella har någon grej, att när vi är hemma så det enda hon vill göra är att mysa typ. Hon vill liksom inte leka, hon vill bara sitta med apan öppen och mysa. Vilket är väldigt frustrerande. Hon är liksom aldrig typ på bra humör. När vi är hemma, bara familjen liksom. Så jag ska försöka sysselsätta henne lite. Men jag hoppas ju på att den här lilla filuren blir somna. Så att jag kan fokusera lite på Ella. Och sen ska jag också visa er badrummet ju. Jag förstår att ni är nyfikna. Det är många som har skrivit på Instagram och frågat om vi får följa med, eller om ni får följa med på renoveringen. Och det hade jag absolut tänkt. Men de har ju rivit hela badrummet och allting redan. Vill du läsa bok? Ja. Och det filmade liksom inte jag. Så att ni kan få följa med från nu. Det var lite svårt när jag inte bodde hemma. Men annars är det lördag och vi har liksom inga planer. Marcus ska bara röja, eller vad heter det? Ösa på där inne. Jag ska vara med de här. Vi måste fixa någon mat snart och så kommer nog någon kompis och käkar ikväll och sådär. Så det är en väldigt lugn lördag framför oss och även imorgon söndag är samma visa. Så vi får se om vi försöker hitta på något medan han bygger. Eller hur vi ska göra. Vi kör på en kort intensiv period nu där det är pissigt. Alltså, han bygger jättemycket, jag är själv med barnen, under en kort intensiv period istället för att så här dra ut på det så att det är lite halvpissigt i en lång period, så har vi det superpissigt i en kort period. Nej, men ni fattar, vi kör en intensiv kort period istället. Så länge han orkar förstås. Så här ser badrummet ut. Så det har hänt en hel del. Han har redan satt spån på golvet som är helt öppet. Så där är vår golvbrunn och där ska toan vara. Och sen har rörmokaren varit här och dragit liksom avlopp och vatten. Här ska ju kommoden vara. Där ska duschen vara. Och så har vi haft elektriker här, så det finns spottar där och där. Och där ska sitta en paxfläkt och en spott där och där. Uttag för lampan som vi ska belysning i. Och sen här är det golver med termostaten. Lampknapp och eluttag. Så det Marcus håller på med nu är att han liksom har isolerat och nu, jag vet inte, bättre, han har satt gles vad det nu är och reglar och grejer. Så nu sätter han sådana här skivor och sen uppe på det här ska han gipsa. Och sen ska det typ golvet tror jag ska armeras och golvvärme ska dit och sådär. Och även gipsa taket. En sak som är så nice är att vi nu bygger in, vi har byggt in den här väggen. Så att vi nu får ett litet fönstervalv. För det här fönstret har ju suttit liksom direkt på väggen förut. Så nu får vi som ett fönstervalv. Det tycker jag är skitnice.
Ja, så det är det. Vad var det du skulle göra på golvet? Armera och golvvärme. Primer, armering. Elvärmen. Grejen är att Marcus plan är att han vill hinna flytspackla imorgon. Och då är det väldigt, väldigt mycket som måste vara klart innan det. Så att vi får väl se om han hinner med det. För det vore skitnice, för då hinner han flytspackla imorgon. Vilket han vill ha en helg till att göra, för han vet inte riktigt hur lång tid det tar. Och det är inget som han vill avbryta eller kan avbryta mitt i. Så det går liksom kanske inte att göra en vardagskväll. Och om man inte hinner flytspackla imorgon, då blir det inte för nästa helg. Och sen kan man inte, när man har gjort det så kan man inte göra något på typ 2 dagar, för det ska härda. Så om han inte hinner den här helgen och måste göra nästa helg, då försvinner ju hela nästa helg. Men om han hinner imorgon, då kan ju du börja kakla nästa helg. Ja. Förmodligen. Det ska ju tätryck och så, men då är det ju bara att köra på sen. Så det är väl lite därför han är lite stressad. Men han kör på. Och nu ser ni ju också hur det ser ut här utan garderoben. Vi hade ju en garderob här förut som gick. Alltså det var ju som en vägg så. Och så hade vi toan där. Och så hade vi ju en dusch här. Oj. Och sen hade vi där jag står nu. Hade vi ju kommoden och här hade vi ett skåp. Så jag tror. Ja, jag tror att den här planritningen blir bättre. Det är väl det vi är mest osäkra på, eller? Planritningen. Alltså vi har ju verkligen, verkligen försökt att tänka till. Ja. Men det känns ju lite läskigt, för vi har ju inte sett hur det ska bli liksom. Nej. Så vi hoppas verkligen där. Ja, så jag tänker, alltså ni vill hänga med på det här säger ni, men jag vet inte hur mycket. Det är inte så här. Ja, vem om ni tycker det här är så kul att se. Men jag tänker att jag. Nu ser ni hur det ser ut nu, med taket och sånt. Och så får jag väl bara kika in här ibland. Så får ni se framstegen. Helt enkelt.
herregud, så sliten jag ser ut. Det är måndag, för att det är ett enda, ja, bland det värsta tänkbara när man har, vänta, ska jag, när man har tagit bort sin enda dusch och bara har en liten tå kvar, hände. Det var att Ella började kräkas i lördags natt. Alltså, ja, jag blev så stressad. Hon kräktes 2 gånger och jag blev så stressad, för i våras så var ju hon magsjuk typ 5 gånger, tror jag. Oj, förlåt. Så hon började förskolan och jag har varit magsjuk 3 av de gångerna och Marcus 1 av de gångerna. Och jag har varit så stressad. Så jag tänkte liksom att nu kommer alla bli sjuka och vi har bara en toa. Det här är katastrof. Och så orolig över Malte, såklart, att han ska bli sjuk. Peppar har inte kommit någon mer. Hon kräktes bara 2 gånger i lördags natt och det har inte kommit någon mer. Och igår åt hon lite dåligt, måste jag väl säga. Idag, men hon var pigg, jättepigg och glad. Och idag har hon också varit pigg och glad. Ätit bättre, med frukost i alla fall. Och nu fuskar vi med tvn. Vi har ju sagt att vi inte tittar på tv förutom på fredagskvällar när vi har myskväll. Men igår och idag har hon fått titta på tv. För att, ja, det har blivit lite fusk nu. För Marcus håller ju på typ dygnet alla timmar i badrummet. Och, ja. Gud, ursäkta, jag är så jäkla trött. Det är som sagt måndag idag. Det är så här, det är grått och trist väder. Det var en lång dag igår. Malte sov jättedåligt i natt. Vilket betyder att jag sov jättedåligt i natt. Ella sov dåligt i natt. Så jag hörde även henne. Så Marcus är väl trött, men han är på jobbet. Men jag ska rycka upp mig. För att jag ska fortsätta den här vloggen. Jag brukar ju spreja tärnrövel på måndagar. Men jag typ orkar inte det. Alltså varje måndag brukar jag pila ansiktet och spraya tärnrövel och så är jag utan glasögon och så under dagen och sen tvättar jag bort på kvällen. Men jag orkar inte, för jag är trött. Jag har redan lite små huvudvärk och då orkar jag inte vara... Nej men gud, förlåt. Nu får jag rycka upp mig. Vet ni vad, jag sätter på kaffe, tror jag. Nej men jag orkar inte vara utan glasögon idag när jag redan känner mig lite så dåsig. Och jag är fortfarande livrädd över att bli sjuk. Jag hoppas att ni inte hör tvn i bakgrunden, att det stör. Det är om ursäkt i så fall. Men Marcus, vi berättade ju om planen att han ville kunna flytspackla igår, söndag. Och det blev inte av. Dels för att han insåg att han hade för lite flytspackel, så han ska köpa mer idag. Dels för att Ella var sjuk och de sov, Marcus och Ella sov till 11 igår. Då gick jag och väckte dem. Så Marcus var ju helt slut efter natten, för han sov så himla dåligt efter hon hade kräkts. För att man är ju liksom rädd att hon ska fortsätta kräkas. Och hon kräktes ju liksom i sängen och vi fick, ja, bädda igen. Hejha. Så att dels så blev det inte av för att han var trött och han hade inte tillräckligt med flytspackel. Och han hade tänkt att få lite hjälp av en kompis som såklart inte var så sugen på att komma igår. Av väldigt förklarliga skäl. Vad skulle jag säga? Så, han gjorde lite annat igår. Alltså han förberedde för att flytspackla. Han armerade och la golvvärmen och testade den och så. Så planen är att imorgon ska de flytspackla. För imorgon har det gått, eller i natt nu, natten till imorgon har det gått 48 timmar sedan Ella kräkte sist. Om ingen annan blir sjuk nu och hon håller sig frisk så blir det ju 48 timmar i natt. Så imorgon kommer vår kompis och hjälper Marcus. Imorgon kör de. Så det blir nog bra. Hoppas jag. Så idag känner jag att jag mest ska överleva dagen. Alltså, jag borde ju tvätta av ansiktet och spraya med tärnrull för att liksom kanske känna mig lite piggare. Vi får se. Sen så hade jag ju tänkt att gå och duscha igår, men det är ingen som vill ha oss nu.
här ser det ut. Så att nu är det liksom färdiggipsat överallt. Och jag kan nog inte gå in här. Och det är lagt armering och golvvärme och en primer. Och ja, på det här ska det sedan flytspacklas. Och så ska man ju se till att få rätt lutning mot brunnen och allt sånt där. Och ja, sen ska det härda i 2 dagar. Sen det som ska göras är ju liksom, taket ska ju spacklas och slipas och fixas, för taket ska ju målas. Och sen när det här är härdat så är det ju bara börja. Nej, tätskikt ska ju på såklart. Och sen kakla. Och som ni precis såg så kom ju Bauhaus med leverans. Så nu har kaklet kommit. Jag har ju inte visat er vilket kakel vi har valt. Jag kan gå in och hämta de här 2 testskivorna vi hade. Så här är de. Det är jättesvårt att få liksom rättvist i kameran. Men den här är ju väldigt grå. Och den här är lite mer beige. Men jag skulle säga att den är ändå ganska kall. För att vara beige. Den är inte så gul liksom. Utan grå. Beige. Jag la upp videon igår där vi valde kakel. Så att jag har inte hunnit få in så många röstningar än. Men de flesta av er har ändå sagt den beige. Och vilken har vi valt, eller? Du har valt en grå. Mm. Mamma och pappa har valt den. Vi har valt en beige. Jag tror det kommer bli så snyggt. Jag tycker att båda är jättefina. Marcus slutade mer åt den grå först. Ja, vi sitter ju här. Du får inte ta på den. Och sen när vi tog hem dem. Nej, men sluta nu. Jag är så, inte ta på den. Jag är så glad att vi tog hem 2 provbitar. För att Marcus har ju väldigt... Hör du? Marcus har väldigt länge tyckt grå. Och jag har väldigt länge tyckt beige badrum. Så vi har haft väldigt svårt faktiskt hur vi ska komma överens. Men så fick vi hem båda. Och nu är vi verkligen överens om den beige. För att den är som sagt inte gul alls. Utan den är grå beige. Mer liksom ljusgrå. Men Ella... Inte göra så. Den är lite gräsch typ. Och den blir så snygg. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Min apa. Din apa? Den ligger nog där borta, tror jag. Gud, vad ska jag säga? Jo, med den här valnötskommoden vi har valt. Det är inte valnöt som ni förstår. Men den påminner om valnötsfärg. Den mörkbruna kommoden som vi har valt. Det kommer bli så snyggt till den beige. Det var inte riktigt samma vibe till det mörkgrå enligt mig. Och jag tror att vi kommer tröttna mer på det mörkgrå. Eller så tröttna fortare. Det känns som att den ljusa kommer liksom vara... Ja, bra länge. Hoppas jag. Men jag är jättenervös. Det här känns som ett superstort beslut. Och den är på tvättställningen där. Och jag hoppas vi väljer rätt beslut. Men jag känner att alla väljer mörkgrått kakel för tiden. Eller jag ser mörkgrå badrum. Precis. Eller inte röra malte. Jag ser mörkgrå kakel. Nej, var den inte. Då vet jag inte. Jag kan komma och leta strax. Jag ska bara prata klart. Då kommer jag. Okej? Okay? Det känns som att alla väljer mörkgrå badrum just nu. Jag ser det precis överallt. Så jag kände typ att jag ville gå lite mot den strömmen. Och Marcus tycker om den. Eller tyckte om den beige redan innan. Men han var lite så här att vi har beige precis överallt. Beige i hela vårt hem och även på utsidan av huset och så. Men ja, jag tror vi... Nej. Vi har i alla fall kommit överens. Båda är nöjda och glada. Och nu är vi ju så peppade för att se hur det ser ut i badrummet förstås. Spin.
the back door of your heart. And every time I think of you, well, something happens in my mind. And every time I try to leave, you're keeping me occupied. Nej, det har blivit dags att avsluta den här vloggen. Vi har varit magsjuka, så nu har det gått några dagar. Jag vet inte om jag... Jag tror jag nämnde att Ella hade kräkts. Hon kräktes bara typ 2 gånger natten till söndag. Och sen ingen mer. Och vi tänkte nästan att hon bara typ hade ätit något tokigt liksom. Men natten till tisdagen så började jag och Marcus kräkas. Båda två. Dröm. Dels att vi blir sjuka samtidigt, dels att vi inte har någon dusch, vi har bara en toa, vi har liksom rivit vårt badrum. Så på tisdagen så visste vi typ inte hur vi skulle klara dagen. För Ella var superpigg, frisk och sen Malte. Så vi låg i sängen hela tisdagen och Ella fick titta på tv hela dagen. Alltså från 8 på morgonen till 8 på kvällen. Och äta i sängen och allting, för vi var helt förstörda. Men vi tog oss igenom det och nu är vi friska, så att jag tänkte bara att jag skulle hoppa in och avsluta den här vloggen, för jag tänkte att jag ska påbörja en ny nu. Men det som han gör i badrummet den här vloggen är ju att Marcus han flytspacklar. Han gjorde det dagen efter han var magsjuk.
för att han, det ska ju härda ett visst antal dagar och sånt. Mia, mamma! Den också, innan man kan fortsätta i badrummet. Så att han kämpade sig upp och gjorde det för att kunna fortsätta nu i helgen. En riktig kämpe där. Så, ja, badrummet är frispacklat och gipsat. Mia. Den är inte klar. Badrummet är frispacklat och gipsat och allting. Så att nu drar vi i nästa vlogg igång med tätskikt, tror jag. Ja, han ska måla taket, tätskikt. Och sen får vi se om det även hinns börjas kaklas i helgen, förhoppningsvis. Men ja, tack snälla för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att tumma upp om ni gillade den. Slänga ner en kommentar och prenumerera på kanalen så blir jag superglad. Så ses vi nästa gång jag uppdaterar. Ska vi säga hej då? Man ser inte dig. Så. Hej då. Snorkråka. Hej då.